Nu är vi här. Kollar in lite. Gamla gruvan. Tänkte jag kan... Jag skickar upp den här. Kan du filma där uppe? Gamla gruvlaven. Inte så mycket kvar. Här nere hela gamla gruvområdet. Ser några husgrunder här och några gamla pelare och grejer där nere. Det är väl det här som är kvar av laven, det är lite så mycket. Här borde ju vara kvar. Det är nog äldre målningar här. Om det är... Det står 1936, då vet jag inte om de har skrivit eller målar det då. Jag tror det är gruvlaven och... Maskinhus. Någonting. Och så där står det ju. Det står folkets hus där någonstans. Ja. Det där uppe. Ja. Folkets hus. Jäklar. Så här är ett fundament. Det är liksom, ser knappt att det har varit någon här. Yes. Det är bara massor. Det är någon rör som sitter i. Enorma fundament. Det är väldigt lite som antyder att det har varit kring 350 personer som har bott här omkring. Det här är som ett gammalt fundament. Ett litet pumprum. Förmodligen säkert för att pumpa ut vatten ur. Det måste ju vara ett pumphus. Ja. Ja. Det måste ju vara massor från berget. Man hittar inte så mycket sten som var så där grön från själva, alltså någon koppar. Det är som en grumligare pöl. Jag vet inte hur djup den var den här, men jag får slänga in några siffror i videon. Kommer siffror där.
Jag får ju alltid kittla i mig och vilja bada när det ser så rent ut. I varenda sån här brott. Det är ju jäkligt. Klart vatten, ja. Det är massa stolpar där. Oh, det pålar ju vatten där. Det är typ originalskyddsräcket där uppe, ser du? Ja. Det är rätt djupt. Det här måste ju vara original. Det är ju järnvägsräls. Mm. Som de har stoppat som räcke. Gör det. Nu kör vi från själva laven upp till själva byn och samhället. Han var alla och bodde. Det är nog inte så högt ut på bild, men det är ganska långt dit. Men det här är någon typ av reningsverk eller vad? Det är så betongigt. Ja. Det har ju varit stora portar inne. Det, på jag tror det här har varit någon typ av, det är någon källarvåning. Det har ju varit, pelarna går efter, det har gått över, det här är ju som bara en... Ja, men det är som stora portar liksom. Nu kan jag ändå inte hitta på nätet något var det var det. Jo. Det är ju... Fortsätta hela vägen. Ska vi fortsätta gå här efter? Ja, det är betongpelare där uppe, ser man hela vägen. Ja, så fortsätter det neråt där. Ett stort område. Men de har byggt dem så högt. Ja. Varför det? Jag vet inte. Där är någon gammal ventilations... Om du kollar kartan där, vart den var det där. Det skulle ju vara något skyddsrum någonstans. Jag tror det är där borta i. Åt det hållet. Se, vart är vi nu? Här är ju... Det är ju ganska rakt upp ovanför gruvhålen nu.
Nej men kolla här hörru. Vad är det här? Jag tror det är det här som är skyddsrummet. Är det? Jag tror det. Coolt. Det, ja, det är här som är på bilden när det var in så. Ser du honom? Givetvis blir man ju alltid lite. Ja, väldigt geggigt. Ser man sån här gammal gjutning med när de har lagt brädor. Och så nå. Ingen dörr kvar då. Ja, jag kom. Oj. Jag tror nästan att vi hämtar. Vi hämtar stövlarna. Vi får se. Det går ju in en bit där. Åh, vi måste hämta stövlarna. Vi måste hämta den. Men vi kör upp i bilen tror jag. Så där. Ja, hämtat ett par stövlar så vi kan kolla in den här lilla grottan här. Går det några rör här? Folk som har byggt på här för att försöka ta sig in. Nu ser vi då rören som kommer in i. Kanske för ventilationen eller liknande. Det var ju ganska djupt här faktiskt. En av träkonstruktionerna. Det var större än vad jag trodde att det skulle vara. Här är det rum här. Här är sand och stål om det ser ut som. Jag tar en bild på trummen här. Här är det några ytterligare rum med. Hela träkonstruktionen har rasat ihop. Ruttnat sönder genom åren. Det är svårt att säga vad som kan ha varit här. Ja, några hyllor eller eventuellt några sängar, men det vet jag inte. Det är som nå. Ja. Som nå plasttygaktigt. Nu ruttnar ihop allt. Går vi vidare då så är hur det ser ut här inne. Här har vi någon infästning i taket. Kan ju ha varit då man dragit elektricitet in hit. Här är det någon trapp upp. Se. Ja, vad kan det där leda till? Svårt att säga. Är det mer ruttnade träkonstruktioner som faller ihop? Och så något rum här på slutet. Då ser det ut. Och ingången är längst bort. Mm.
där trappan var ju ganska intressant faktiskt. Den ser väldigt ruttet ut. Jag undrar om det är någon nödutgång där uppe kanske. Vi får undersöka det. Från här. Nu är vi två. Se om det går då. Rätt sketchy. Tänk inte nu på att de här trapporna kan vara 100 år gamla. Det är ingenting du behöver tänka på. Tror du det är lättare om du kommer upp här? Du kan väl lämna vidare. Nu lyser lite upp här. Det är bara så inte halkar. Där har du den här. Det är lugnt. Bra. Så undrar om jag tar kameran. Sådär. Nu hör du fan hur det här håller. Ja, men det håller det. Du ser ju. Ska du med eller? Joj. Vänta då. Jag hällde i den där igen. Ja, försök sträcka lite den där. Det är det då? Där ja. Nej. Ja, nej. Då så. Ja, det är det. Hon blir så nyfiken på vad som är, finns här uppe. Ja. Det kan ju eventuellt bara vara en nödutgång som sagt. Precis. Det ser nästan ut som att det är det. Ja. Ja. Det är nödutgång bara. Det ser ut som att det är igenbommat där uppe. Eller? Eller är det en dörr? Ska jag säga. Nej, det är igenbommat. Så det var fan nödigt gången till. Jag vet ju det. Man hade aldrig kunnat fara härifrån utan att veta. Vad fanns där? Nej, det är riktigt. Jäkla coolt. Så nu är bara ta oss ner igen. Ja. Jag tror vi gör så att vi stänger av kameran så ses vi där ute. Som bodde här då. Mest roligt. Vi ser här då. Vad är det här för något? Här är en bild på hur det ser ut. Ser ut som en helt vanlig by.
ner hit. Roligt att se lite kvarn och fundament och det. Ligger ner där. Det här ser ju som ett motorrum. Ja. Här har det nog varit kanske en... Jäkla mygg då. Någon typ av pump eller motor eller tank eller kanske något sånt. Och sen får man ha generator. Ja. Torgvägen står ju där borta. Här är något fundament som har ratat hit. Jo. Det är ganska djupt in där. Jo. Då går vi mot skolan då. Det är ju fundament överallt hela vägen. Där är skolan då. Och den ska ju ligga där framme. Det här måste ju nästan vara... Det är som ingen ingång i det. Nej, det måste ju vara trappen i det. Skola. Det enda som är kvar är fundamenten. Då måste jag ha flyttat allt. Svårt att föreställa sig. Jo. Det var en bil. Här har vi. Nödutgången. Ja, där är nödutgången från. Bergen. Som är igensvetsat. Coolt. Fortsätter vi och så kör vi runt lite så börjar vi filma när vi hittar något roligt. Och vi kör dit. Jag tror det blir dit. Det här är ju ett tips för dem som vill titta på det här som kanske har lite svårt att ta sig fram. Att det går ju att kolla på allt det här från bilen. Det är ju jäkligt smidigt. Det är otroligt kul att titta på. En liten spökstad. Ja, precis. Man gillar sånt. Man kommer bara förbi nu till. Så det är fullt med fundament och allt kvar. Det ska vara någon klubbstuga av något slag. Eller vad är det? Vi går in och kollar. Oj. Det är en gammal brygga här.
Oj, oj, trappan är lite. Det här är en nyare stuga. Ja. Någon som har slikt till oss. Luckan har gått på vinden. Vad har de hållit på med? Ett fågelbo i... i diskon. Som vanligt så har det slagit sönder allt. Så fort det är övergivet, då måste man slå sönder. Tyvärr. Undrar om de har tagit dricksvattnet härifrån. Det är ju någon. Det kan det vara. Att de tog... att de har haft något i pumpis här eller? Precis. Undrar om ungarna säkert simma och badar, ska jag tro. Säkert. Han som gick skola. Det är jävligt fint ändå. Med bergen där bakom. Här har vi någon mer. Källare av något slag. Som är igenbommad. Varför det då? Jaha. Det är ett hål där. Det är därför den är igenbommad. Eller en grop. Mm.